Igår kväll så hörde jag en liten berättelse av en pastor som heter Emanuel Minos. Han berättade att för cirka 200 år sedan i Norge, när Hans Nilsen Hauge levde, så blev han satt i fängelse, men han hade också en del lärjungar som var ute och, och predikade. Framförallt hade han 16 kvinnor som reste runt i Norge och som också hade profetisk gåva. En av de här kvinnorna frambar ett budskap, ett profetiskt budskap som tecknades ner. Och hon sa ungefär så här att i framtiden så kommer Norge att bli ett av världens rikaste länder. Och när det sker så kommer det att finnas stora broar över Norges fjordar och normen kommer att kunna färdas igenom fjället och även under vattnet. Och Idag så vet vi hur allt det här har gått i fullbordan. Man har tunnlar både igenom fjället och under fjorden. Och så säger den här kvinnan så här, att när det här sker då är slutet nära, då kommer Jesus snart att komma tillbaka. Och eh, det finns massor utav profetiska budskap också i Bibeln som talar om just den sista tiden. Och jag tänkte på ett ord som jag gärna vill dela med mig här om ifrån Nahums bok, det andra kapitlet. Och eh, ifrån den fjärde versen, där står det så här. På gatorna stormar vagnarna fram. De kör om varandra på torgen. Det ser ut som blås. Det far iväg som blixtar. Och om det var så att eh, Nahum såg, för flera tusen år sedan bilar på gator och torg och kanske på kvällen när strålkastarlyktorna lyser, så förstår vi att det är den här beskrivningen som är väldigt träffsäker ändå. Och I den gamla översättningen så står det att på vägarna stormar vagnarna fram, lika som blås är det att skåda. Och och Daniel talar om att i den sista tiden så ska också resandet tillta. Och, eh, idag så reser ju människor eh, som aldrig förr. Och det har ju också gjort att det här viruset har kunnat spridas. Och eh, som Bibeln talar om, att den sista tiden så ska det bli farsoter eh, utav olika slag. Så vi kan konstatera att Bibeln är oerhört tillförlitlig, och talar om framtiden som om den redan hade skett. Och i Uppenbarelseboken så talas det om att människor ska en dag söka döden, men inte finna den. Och då kan man ju undra, hur i all sin dag ska det gå till? Men det intressanta är att Elon Musk har nu utvecklat en koppling emellan den mänskliga hjärnan och datorer. Så att man kan operera in ett chip i den mänskliga hjärnan och koppla hjärnan till en dator och ladda upp tankar och känslor och minnen i molnet. Och det gör att man när som helst då kan återkalla detta och återuppliva eh, och återuppleva händelser och, och minnen i det förgångna. Och på det sättet så kan människan leva vidare i det moln som, som eh, en, en dator är uppkopplad till. Eh, så att, eh, och Det här, säger han, det kommer att... Eh, blir klart inom ett år. Så att det är ju fascinerande vilka tider vi lever i. Och det är som att när Gud talade till Adam och Eva i lustgården och förbjöd dem att äta utav frukten på livets träd så säger ormen att Nej, men det är inte så farligt, därför att ni kommer att kunna bli som Gud. Och ni kommer att få gudomlig visdom. Och det är precis som att det håller på att gå i uppfyllelse. Människan med hjälp utav artificiell intelligens och med hjälp utav datorer, och att man kan koppla upp själva hjärnan till en dator, gör att människan ja, lyfts och blir lika som Gud, billigt talat. Så att eh, när Gud förbjöd människan att ta det här steget, så var det också att skydda människan ifrån henne själv. Så när vi ser allt det här gå i fullbordan, då vet vi att eh, vi lever i den sista tiden. Och då gäller det för oss att eh, Ta ställning och, och välja sida och fatta beslutet att leva för Jesus och att ta emot honom i sitt liv. Så jag vill uppmuntra dig att verkligen släppa in Jesus i ditt liv och att ta emot den frälsning som bara han kan ge och som ger dig hopp för hela evigheten. Gud välsigne dig att ta emot honom. Amen.